Den här utbildningen riktar sig till dig som arbetar inom hälso- och sjukvården och ska hjälpa dig när du möter patienter som är utsatta för hedersrelaterat våld och förtryck, även kallat HRV. Jasmin, 25 år, växte upp i Sverige. I hennes familj och släkt fanns stark hederskultur och hon blev utsatt för hedersrelaterat våld och förtryck i form av psykiskt och fysiskt våld av familjen under hela sin uppväxt. Som barn hade hon som andra barn kontakt med BVC och skolhälsovård. Som 16-åring blev hon utsatt för tvångsgifte. Hon tvingades ha sex med sin make och födde barn mot sin vilja inom svensk sjukvård. Jag blev bortgift ganska tidigt och fick genomlida ganska mycket under de åren som jag var gift. Efter bröllopsfesten så skjutsade min mans släktingar hem mig och honom då. Och kvinnorna tog in mig i ett separat i sovrummet då och placerade mig i ett hörn. Och jag skulle stå där tills min man kom in och tog av mig den här brudklänningen då. Så tog han av mig den här klänningen då och hade sex med mig. Och det var väldigt smärtsamt för mig och jag var väldigt ovan med den här situationen eftersom jag var oskuld. Och att dessutom låta en annan man förgripa sig på mig. Och jag visste att jag hade inget annat val. Jag var bara tvungen att låta det ske. Alla runt omkring stöttade det här. Det var ju bara att jag mådde psykiskt dåligt efter att jag hade blivit våldtagen brutalt av min man. Det var bara något som jag skulle ta. När jag försökte ta kontakt med min familj så får jag som svar att nej, alltså, vi kan inte ha kontakt på minst en vecka. För vad ska folk tro om du kommer hem redan nu och vill vara med oss? Folk kommer ju tro att du är oduglig som fru, att de har hittat något fel på dig. Jag ville inte ens skiljas eller något sånt där, utan jag ville bara komma till någon person som jag kände sedan innan. Eller bara få ett bekant ansikte att känna någon form av trygghet, men det fick inte jag. När man har varit så kontrollerad och sen jag hade ju kommit ut i arbetslivet och sett hur det är i verkligheten bland riktiga, verkliga vuxna människor. Hur de lever kontra mot hur jag levde. Hur kontrollerad jag var. Vad jag än gjorde så dög jag inte. Att så fort jag inte var min man till lag sexuellt så skulle jag få stryk för det. Alltså, jag var så trött på allt det här att jag ville bara få slut på det. Jag ville bara avsluta mitt liv. Så en kväll när jag hade lagt min dotter och sen tänkte jag, men nu ska jag klä på mig och sätta mig på bussen. Och ska jag åka in till tågstationen och ska jag hoppa framför ett tåg då och bara få slut på det här. Och jag började klä på mig och sådär. Så såg jag i spegeln som jag hade på mitt sminkbord att min dotter låg och sov. Liksom. Jag såg henne genom spegeln och tänkte att alltså, jag kan inte göra så här mot henne. För jag vet att hon kommer gå igenom exakt samma saker som jag har gått igenom genom min uppväxt. Och det var ju det som gjorde att jag valde att jag packade det allra nödvändigaste och valde att fly mitt i natten. Visst kände jag att livet var orättvist, att jag ifrågasatte varför mina bröder fick göra vissa saker och jag inte fick göra det. Men egentligen så var det ju normalt inom parentes. För alla runt omkring mig, mina närmsta vänner, hade ju precis likadant hemma. Så att anmäla det här eller tänka att det här är något extraordinärt, att det är bara något som jag går igenom, det fanns inte i mitt tänk då. Det här begreppet hedersproblematik, jag visste inte ens om att det existerade förrän att jag lämnade och fick kunskap om vad jag faktiskt har levt i under hela min uppväxt. Jag önskar jag hade fått mer kött på benen, alltså från skolan, från folk runt omkring mig. Att det här är vad du har rätt till.
det här är dina grundläggande rättigheter. Att vuxna runt omkring mig hade kunnat vara lite mer observant, ifrågasatt, ställt kanske lite frågor som har fått mig att öppna upp mig och sen talat om för mig vilka rättigheter jag har utifrån det att jag är en utländsk tjej utsatt för hedersproblematik. Inte bara det att alla barn har lika rätt till att få rena kläder och mat på bordet. Jag hade ju velat haft lite mera information om vad det var jag gick igenom. Någon som satte ord på det jag gick igenom. Någon som talade om för mig att det här är fel.